Och hej på er. Väldigt roligt att vara här och väldigt roligt att få hålla ett föredrag och om mitt älsklingsämne. Det är nämligen ortnamn och språkkontakt. Och universitetsfolket älskar begrepp och även definitioner. Så jag tänkte väl helt enkelt börja med att reda ut några begrepp här. Vad är det? Alltså ortnamn, och vad är det för slags språkkontakt det här föredraget kommer att handla om? Ja, ortnamn är helt enkelt en del av vår kulturmiljö. Och alla platser som är viktiga för oss människor som har någon slags funktion, de har ett namn. Och det är så att namn brukar växa fram i någon slags muntlig tradition, i en muntlig kultur, ur en trakts historia och språk. Men dessa, eller vissa av dessa namn, kan komma att skrivas ner och traderas, alltså skriftligen, i generationer. Men vilka namn faktiskt kommer att bevaras och i vilken form? De här frågorna är väldigt svåra att besvara på förhand. I vår dokumentationsinriktade samtid så finns det en möjlighet och kanske till och med ett behov av att dokumentera livets alla aspekter, inklusive ortnamn. Och att välja namnformen Hökis istället för Hökarängen, det är kanske ingen revolutionär handling i sig. Men det kan skicka en signal, gör den typen av namnbrukare och kanske eventuellt gör den typen av person. Och det här är den typen av sammanhanget där det här inofficiella namnet fungerar något bättre än det officiella namnet på området. Men när man tänker sig situationen för i tiden så fanns det inte sådana möjligheter att faktiskt bevara de ortnamn som inte hade stora namnbrukarkretsar, som inte hade en funktion som var uppenbar för större folkgrupper. Det här med samhällsnyttan alltså, det är viktigt även i en ortnamnstradering. I vår vardag omges vi av mängder av ortnamn. När man är här i Stockholm i det här sammanhanget så tänker man främst kanske, eller i första hand, på ja, gatunamn till exempel, eller namn på tunnelbanestationer. Och de här namnen kan representera ett relativt modernt ortnamnsskick. Så till exempel gatunamnen, som inte sällan är så kallade memorialnamn. Det vill säga namn som är avsedda för att hedra vissa betydelsefulla personer. Men namnen kan gå tillbaka, alltså även urbana namn kan gå tillbaka på äldre bebyggelsenamn och även ägonamn. Ja, vad ska vi ta för exempel? Ett av mina favoriter är Svedmyra här i Stockholm. Det är alltså ett namn på en tunnelbanestation, alltså gröna linjen. Vet inte om ni åkt den, men kanske. Det är nämligen så att Svedmyra hette egentligen inte Svedmyra från början, utan det här är en svinmyra. Och man kan tänka sig, ja, den föregående talaren talade om Svinhult i Småland. Och i Småland så gick det bra att heta Svinhult, och det heter det även idag. Men i Stockholm, Svinmyra. Nah, det här kanske inte fungerar inte riktigt lika bra. Och man helt enkelt putsade till förleden. Man bytte ut den mot Sved, kanske kliggar något bättre. Vi tänker kanske inte på det, men ortnamn är språkets äldsta fasta kvarlevor. De kan härstamma från ja, så länge tillbaka i tiden som brons- och järnåldern. Och de är som regel bundna till sina lokaliteter, alltså de lokaliteter de syftar på. Och även om lokaliteten i sig kommer eller kan komma att förändras så brukar de här namnen vanligtvis hänga kvar. Ortnamnens form och genomskinliga innehåll, alltså deras betydelse, den förändras och fördunklas naturligtvis med tiden. Men det går att utforska dessa fornminnen. Det går att
ja, metaforiskt uttryckt, gräva upp de här ortnamnen och titta på dem och få kännedom om vem som bott i det här området, vilket språk eller vilken dialekt de talat och vad som troligen gav upphov till en viss plats namn. Ortnamn är därför utomordentligt bra källor till att spåra upp gammal, sedan länge avbruten språkkontakt. Och man kan verkligen ställa sig en fråga. Varför ska man lägga ner så mycket tid och möda på att utforska något sådant som avbruten språkkontakt? Vanligtvis så handlar det om intresse för en viss trakts historia. Men även om att få svar på viktiga frågor och inte sällan infekterade frågor av typen vem var här först? Och även vem kom därefter? Namnpolitiska aspekter spelar också in. Vilka namn ska stå på namnskyltar? Och om man vänder blicken mot övriga världen och benämningar på de platser som finns där, vad är det ska heta? Ska det heta Belarus? Eller ska det faktiskt heta Vitryssland? Vem är det som bestämmer sådant och varför? Ortnamn i språkkontakt börjar vanligtvis med ett möte, alltså ett kulturmöte mellan folkslag. Och platserna där de här möten utspelar sig, de blir till viktiga aktörer som får egna röster, egna namn. Man lånar namn nämligen, och när man gör det så anpassar man inte sällan de namnen till sitt språk. Nu tar vi oss på en resa i tid och rum till Östersjöns södra kust, till Pommern, alltså det område i norra Tyskland och norra Polen som beboddes av slaver en gång i tiden. Det förekommer flera ortnamn från den här regionen som finns bevarade i en fornisländsk saga, Knittlingasagan från mitten av 1200-talet. Dessa namn, som särskilt de som är av slaviskt ursprung, vittnar om språkkontakt mellan slaver och skandinaver på Östersjöns södra kust under vikingatid och tidig medeltid. På bilden här så ser vi en borg, en slavisk borg, alltså i skogen i bildens mitt ungefär. Och det här är en borg som är alltså belägen några kilometer söder om staden Schwan i Mecklenburg-Vorpommern i norra Tyskland. Och den här floden som löper där bredvid, den heter Warnow. Så vi befinner oss alltså i norra Tyskland. Borgens läge beskrivs ofta som strategisk. Borgen låg nämligen vid viktiga handelsvägar. Och även hade tillgång till Östersjön. Och enligt källorna, enligt det här Knittlingasaga, så utkämpade den danska herren ett viktigt slag mot en slavisk stam, obodriterna, här. Och slaverna leddes av en hövding vid namnet Mjukladdy, enligt sagan. Och hövdingen i fråga mördades brutalt och hans huvud spetsades på ett träd i närheten av den här borgen. Det här alltså var ett möte, men inget fredligt möte. Vad hette platsen då? Ja, platsen heter Värle, eller Vurle. Och innehåller alltså den slaviska fågelbenämningen Vårel, som betyder örn. Hela namnet skulle alltså kunna tolkas som det ställe eller den plats där det finns örnar. Om man tänker sig att det lät ungefär Vorl eller Vorle. Ja, namnet återfinns då i den här Knittlingasaga. Eller i dess handskrifter. Men hittar vi någon slags Vorl eller Vorle i de här handskrifterna?
Svaret är nej, det gör vi inte. Det som vi hittar är inte mer eller mindre än namnet ork. Och man kan inte ens säga ork. Vad är det för slags namn? Ork verkar kunna beskriva snarast en slags känslotillstånd än en plats. Ja, jag kände mig ganska ork igår. Snarare vi ses i ork. Men hur som helst, vi hittar just den här formen på det här ortnamnet. Och frågan är, vad är det som hände? Varför hittar vi inget vorl eller vorle, utan vi hittar just ett urk? Och här blir alltså det här samspelet mellan det muntliga och skriftliga synligt. Det är sannolikt att det fornislandska urk bottnar i en felskrivning. Alltså en skrivare stavade namnet fel. Alltså det egentliga namnet skulle heta på fornvästnordiska något i stilen med urle. Och det här skrivaren skrev av alltså, och L och E blev till ett K. Och där har man en viktig lärdom att hämta därifrån. Skriftbilden på de ortnamn som vi ser omkring oss på vägskyltar har i de allra flesta fall utsatts för viss påverkan av de som hanterade det muntliga materialet och det nedskrivna materialet under medeltid och tidig modern tid, nämligen skrivarna. Och det är inte sällan det blev fel. Alltså stavningen blev fel, kan man säga. Antingen så återspeglar inte stavningen det egentliga uttalet, det dialektala uttalet av det här ortnamnet. Eller så återger inte stavningen ens de ord som ingår i namnet i deras riksspråkliga skepnad. Även om ett sådant fel inte fått fäste i traktens dialekt kan man mycket väl hitta officiella stavningar som då har behållit den här felskrivningen. Jag åker ofta tåg. Nu vet inte jag om ni gör det, men det gör jag. Och den ort som man passerar ganska ofta när man är i alla fall på väg mot kanske platser söder om Stockholm. Det är nämligen Nässjö. Har ni varit i Nässjö? Har ni kanske gjort. Och Nässjö är ett typiskt exempel på en sån där felstavning som blev officiell. För Nässjö är inget typiskt sjöortnamn som det finns många av i Småland, av typen Växjö till exempel. Utan Nässjö innehåller faktiskt ordet näs i pluralis, datum pluralis, dativ pluralis. Alltså det hette Nässjum en gång i tiden. Och när fornsvenskans kasussystem började raseras, så då kunde inte skrivarna förstå vad det här ändelsen stod för. Och ändelsen omtolkades helt enkelt till någonting man kände till, nämligen sjö. Och nu har vi Nässjö, och det finns en sjö där. Jag har kollat, det finns. Men tyvärr så är det inte den så att säga riktiga vetenskapliga etymologin till det här ortnamnet. Ja, men orle då? Alltså det som skulle stå där, man inte riktigt gör det. Vad är det för slags anpassning? Vad händer med det ursprungsnamnet, alltså det slaviska namnet? Jo, orle i sig är ett exempel på en anpassningstyp som bottnar i att man byter ut de ljud som inte finns i ens eget språk mot närliggande ljud som faktiskt återfinns i det egna språket. Men det finns många andra sätt att anpassa ortnamn. Till exempel kan man översätta namnets betydelse, och det hände ortnamnet Szczecin, alltså en namn på en stor stad i norra Polen. Och Szczecin blev inte Szczecin eller något liknande i den här fornvästnordiska sagan, utan den översattes och det blev Burstaborgen, alltså Borstborgen.
En annan strategi som man kan använda är att byta ut beståndsdelarna i originalnamnet mot andra beståndsdelar som man hämtar ur sitt eget språk och på så sätt få ett namn som faktiskt betyder något. Så till exempel Rostock, ett annat namn på en ganska stor stad i Pommern. Det namnet är av slaviskt ursprung och betyder egentligen det ställe där vattnet delar sig. Men i Knytlingas saga så byter man ut beståndsdelarna från det slaviska namnet mot egna. Och det här namnet blir till Röjdstokkr, alltså den röda stocken. Ja, en annan aspekt av det här mötet, alltså mötet, kulturmötet mellan olika folkslag, är att man inte är begränsad till det här konkreta fysiska mötet. Att man måste ha varit där, man måste ha hört det här namnet, man måste ha tolkat om det här namnet. Utan man kan faktiskt få kännedom om ortnamnsskicket på ett visst ställe genom att studera texter. Alltså det här förmedlingen via text, det är nästan, ja, utgör väldigt betydelsefull del av medeltida människors kännedom om främmande platser. Och vi kan titta på nästa bild som jag ska tala om strax. Alltså, vad innebär det att man inte har tillgång till den muntliga traditionen utan man utgår enbart från skriftliga källor? Det innebär att man tolkar platsen och man tolkar den information som finns om platsen på grundlag av just det som står skrivet i källorna. De slaviska ortnamnen i Knytlingas saga delar även sagans komplicerade historia. För det är nämligen ganska långt ifrån mitten på 1200-talet då sagan skrevs ned och de eftermedeltida handskrifterna som vi faktiskt har tillgång till. Och handskrifterna uppvisar flera varierande former på ortnamnen. Och den stora forskningsfrågan är: har de här ortnamnsformerna någonting med den muntliga traditionen på Östersjöns södra kust att göra? Eller är de här namnformerna enbart skrivarnas påhitt, skrivarnas konstruktioner? Vi har exempel på både och. Men skriftprodukter, skrivarnas konstruktioner, är kanske något utav det intressantare slaget. Till exempel byttes Demin, ett namn av slaviskt ursprung, som man ser borgen, en av de slaviska borgarna i Mecklenburg-Vorpommern, mot Dimon, ett namn skrivarna kände till från det färöiska ortnamnsskicket, där det nämligen förekommer två ortnamn, alltså namn på öar, Stora och Lilla Dimon. Men det finns även exempel där skrivarna tolkar om inhemska namn, alltså namn av nordiskt ursprung, som är så gamla och ogenomskinliga att man mycket väl kan göra det. Ortnamnet Svolder lär vara bekant. Jag brukar fråga mina studenter om de någonsin hört talas om det, och det är ganska få som gör det. Men jag förutsätter att i den här salen så finns det i alla fall någon slags uppfattning om Svolder och just slaget vid Svolder år 999 eller år 1000. Och i den här Svolder kan man tänka sig, okej, det här är ett känt ortnamn just på grund av det här slaget. Och då förväntar man inte sig att namnets form varierar. Men det gör det. I en av handskrifterna så hittar vi kombinationen LD som tolkas om som ordet land. Alltså Svolder blir till Svåland. Och i nästa led, alltså i nästa avskrift, så blir det inte mindre än Svanland. Okej. Svanland. Okej, ett land av svanar på något sätt. Intressant.
Varför gör man detta? Varför gör skrivarna det här försöket att tolka de här namnen och att faktiskt få någon slags betydelse med dem? Den här tolkningen är intressant i sig eftersom den visar på hur människor förhöll sig till den typ av kulturarv som ortsnamn faktiskt representerar. Trots att man inte kan någonting om det här området, om man inte kan någonting om de människor som en gång bott där, så ser man de här ortsnamnen och man försöker skapa någon slags relation till dem. Man omtolkar dem, man försöker skapa närhet, man försöker skapa känsla av tillhörighet. Och det är ingenting som bara hände på medeltiden eller under tidig modern tid, och det är ingenting som enbart isländska skrivarna höll på med. Utan det är även någonting som varje person som flyttar till en ny stad eller ett nytt land kan känna igen sig i. För min del så spelar vissa namn i Stockholm här lite större betydelse än vissa andra. Och ett av de namnen är Hägerstensåsen. Alltså ett namn på ytterligare en tunnelbanestation här i Stockholm. Den röda linjen. Jag vet inte om ni har varit där, men jag har varit där en del. Och ja, Hägerstensåsen. Varför kan det vara så spännande eller så intressant? Jo, det är nämligen så att ordet ås är inget ord man lär sig på sin första kurs i svenska. Även om det ordet kanske är viktigt när man talar om kulturarv. Däremot ordet sås, det kan man. Man har ätit sin svenska burgare med bearnaisesås-stil. Ja, så för mig under ganska många år så var det ingen Hägerstensåsen, utan det var Hägerstensåsen. Så gick jag där omkring och tänkte, nej men stensås, vilket lustigt namn. Ja, men så småningom så blev jag alltså ortnamnsforskare och kunde konstatera att så minsann var det inte fallet. Men det som jag vill framhäva är att de här berättelserna, de här omtolkningarna har en betydelse i sig. Så vi har alltså parallella traditioner, vi har en vetenskaplig tradition med att tolka namnen, att liksom få fram de faktiska berättelserna som har med de riktiga etymologierna att göra. Och så har vi en parallell berättelse, den berättelse som var och en av oss skapar genom att se omkring och kolla på de där ortsnamnen och kanske eventuellt tolka om dem till någonting man känner igen. Man skapar en egen berättelse och man skapar den här känslan av närhet och känslan av tillhörighet. Och det här leder oss till något annat. Nämligen att de här enstaka namnen som tolkas om, som byter skepnad, de är eller kan även vara en källa till dåtidens människors omvärldsuppfattning. Här ser vi alltså en sida ur en handskrift. Det är en lite fusk, för det här är en fornvästnordisk handskrift, inte fornsvensk, men ändå. Och här ser vi alltså en karta över Jerusalem. Kartor av den här typen var ganska typiska för medeltiden. De ingick i en sån där paket som heter Mappa Mundi, alltså en världskarta från medeltiden, som oftast då har kontinentala förlagor. Och det som är viktigt och intressant att bära med sig är att nordiska texter från medeltiden innehåller ett stort mängd ortnamn och information om platserna som de här ortnamnen åsyftar. Och på det sättet så är de här texterna en rik källa till information om föreställningar kring främmande länder under medeltiden. Vilka platser är omskrivna och i vilka sammanhang? Är vissa platser mer populära i vissa texttyper? Och hur kopplar ortnamn samman olika texter? Kan man spåra någon slags gemensam omvärldsuppfattning som alltså trädde fram i de här texterna? Och dessa frågor
hoppas jag att kunna besvara i mitt kommande projekt. Jag tackar så mycket för mig. Tusen tack, Alexander. Tack. Tack, tack. Tack. Jag har en känsla av att det kan finnas frågor till Alexander. Någon fråga? Ingen är fiken på Svolder, nej. Ingen. Vad sa du? Att vad det låg? Nej, jag är ortnamnsforskare. Jag har en idé om var det kommer ifrån, alltså själva etymologin. Sen har jag studerat vad andra har sagt om det. Och man har väl avgränsat en, hur man ska säga, ett område. Men sen inom det här området så vet man inte så noga. Men grejen är att det landskap, alltså Östersjön utanför Tysklands norra kust, det är en väldigt ett landskap som förändras väldigt snabbt. Så man räknar med att det har funnits öar som försvunnit. Alltså helt och hållet på grund av förändringarna i landskapet. Så det är väl där man fiskar. Eller den som sysslar med det fiskar, men inte jag. Jag har mina andra intressen. Mm. Fler frågor? Ja, här framme. Du kan få en mikrofon. Hej, jag heter Johanna Alton och jobbar på Tyréns. Jag har en liten fråga. Jag har funderat över det här med vi lever ju nära varandra och har levt nära varandra i Europa med mycket kulturutbyten och sådär. Men hur kommer det sig då att det är så många landsnamn som är så olika, alltså inne i landet i förhållande till hur vi betecknar Frankrike, La France och Sverige, Sweden och La Suède och så. Hur kommer det sig att man inte har samma namn? Jo, tack så mycket för frågan. Vanligtvis så handlade det med den variation som man hade i medeltida dokument. Alltså, och även då med egen tradition. Alltså, en gång i tiden så fanns det inga namnmyndigheter som bestämde så här ska det heta, utan liksom namnen har vuxit fram. Och man hade i varje respektive land sina egna mönster att bygga eller bilda landsnamn på. Och liksom den här kombinationen med riket till exempel som finns här, det är liksom en typiskt mönster eller ordbildningsformel, eller hur man kan kalla det, som man använder sig av i Sverige. Men sen finns det även andra, alltså dels hade den här landsspecifika skillnaderna, men sen även vilken tradition som har haft inflytelse på det här landet. Som till exempel Polen och namnet på Polen och till exempel i de nordiska källorna. Det är också Polina land. Alltså det är liksom den här kombinationen med dels Polen, men även liksom det här lilla ordet där på slutet, land. Det är också någonting som kännetecknar det här nordiska ordbildnings- eller namnbildningsmönster. Men sen finns det även aktörer som eftersträvar större enhetlighet. Men då tänker man kanske inte just på landsnamn, men man tänker på andra slags namn. Just det här exemplet som jag tagit upp med Belarus och Vitryssland. Att man brukar dela in ortsnamn i endonymer och exonymer. Alltså endonymer som används inne i landet och exonymer, alltså namn på samma lokalitet fast utanför landet. Och man förespråkar ganska starkt från FNs håll att man ska hålla sig till endonymer. Så man ska överge exonymerna även om de har hävd i landet. Så en av de här rekommendationerna skulle man då använda Belarus och inte Vitryssland till exempel. Men såna tankar omfattar oftast inte de här liksom namn på länder. Alexandra, du är kvar idag, va? Eller hur länge är du kvar här med oss? Ja, bra. Ja, men det är perfekt, för då fortsätt fråga Alexandra. Tack så mycket. Under hela dagen. Tusen tack. Tack. Vi ska raskt